Hello, fans. Det går till två minuter. Det är ju skitbra. Då är vi då och ska.
Next holiday, can I come with you? Good. Thank you. I want to join the next girls' trip. Thank you. Can I go back? They will give me my phone number and everything. Åh, vad duktig den är! Hur fan! Nej, det var skitdålig publik! Ja, ja. Jag fattar inte svenska. Nej, det spelar ingen roll. Home of the Moon! Nej, de förstår inte texten. Nej, det spelar ingen roll. Home of the Moon, who is it? Ja, det är ju... Hallå, ja! Men det här är så gamla människor.